Mycket lugnare. Skål. Skål för oss. Denna resan. Ja, att vi verkligen gör detta här. Lev livet medans man kan. Så är det. Bra visdomsord. Skål på er. Baby, you're my pillow, soft like dreams. 스치는 손끝마저 perfect. Now I'm pulled up. Baby, I can't look back anymore. 네 품 안에서 잠든 듯해. Hug me more. Det känns så jäkla overkligt. Dagen är här. Dagen när vi ska åka på semester. Dagen när vi åker ifrån Ludvigsborg och påbörjar våra resa mot Island. Ja, det kan tyckas skittöntigt, men vi har planerat för detta så länge och preppat och fixat och donat och haft oss. Detta har varit en hot topic för oss båda under så lång tid. Nu är det verklighet. Nu drar vi. Nu drar vi. Nu är ordningen återställd. En ny mick 3 i vårt våld. Ska tillbaka med mitt lilla fluff. Rent och fint är det i alla fall. Ja, fluffet höll i tvättmaskinen men inte själva micken. Ja, precis. Nu har det blivit tvättat i 40 grader. Tada! Ja, vad trevligt. Jag visste fan inte ens att det fanns en förbindelse mellan Själlands udde och Århus. Shaman mig kanske, borde ju veta det. Men jag kollade på kartan och det visade sig att hade vi kört så som jag trodde att vi skulle köra, så hade vi kört Stora Bältbron. Visst hade det blivit ett par timmar extra i bil. Det hade det ju också blivit, men å andra sidan så kostar denna färjeförbindelsen 950 danska. Visst, det är inte hela världen. Jag tror Stora Bält ligger på en 500-600 eller någonting. Nu var det ett år som vi körde där sist, men minnet sviker mig. Men så det är ju kul att se någonting nytt. Sånt här älskar jag. Så det blir en extra båt. Det är nice. Men väder som är i alla fall. Ja, då har vi baxat Berta ombord båten och en sak som jag uppskattar, mycket luft emellan bilarna, ingen risk för dörruppslag och andra dumheter. Men nu ska vi upp och se om vi hittar något käk. Ja, nu har vi äntligen fått lite käk. Dags ut och kolla på däck. Se vad som händer. Det är rätt bra fart på prylarna faktiskt. Det är någon form av katamaran. Det är nice. Vi är snart i hamn. Överfarten tog cirka 1 timme och 30 minuter. Ja, man kommer tillbaka nytvättad Berta. Dock i saltvatten, så det kanske inte är optimalt. Men skit i det. Hon ska ut och härva i det ena med det tredje. Så att det är nackdelen om man står först på platå precis efter motorerna. Det blir asbra. Nu drar vi. Så en liten spår av träd uppe vid däcket där. Ja, vi hade lite photoshoot ute i skogen igår med en fotograf. Så då råkade det komma lite grenar på taket. Sånt som händer. Och med den här båtresan så sparar vi faktiskt 20 mil och det är ju skitnice tycker jag. Nu har vi bara 2 timmar kvar till Hirtshals, till hamnen där. Men jag har hittat ett litet ställe som ligger 20 minuter innan. Fricampingställe. Så vi får se om vi hittar dit och om det är bra. Ja, men jag tror att vi har hittat en liten
för dagen. Här bor vi inte så långt ifrån Hirtshals. Så det kan nog bli bra. Jag tror det bara är typ en kvarting, 20 minuter från hamnen härifrån. Så att det blir bra. Bra som tusan. Vi kom på en grej vi glömde också. Jävla sopor alltså. Så att det ska vi komplettera imorgon. En styck vattenslang. Närmsta Hornbach är bara typ 5 minuter härifrån. Så det blir skidigott. Ja, och hit tog det ungefär. Jag tror vi körde effektivt i 6 timmar. Och så lite båtfärd då, 1,5 timme som det var. Och nu är vi här. Så att det känns jättebra. Sjukt nöjd med körningen för denna dagen. Jag vill inte köra en meter till. Och så blir det väldigt lite att köra imorgon. Ja. Det känns skönt. Det känns jättebra. Nu är det natti. Slangen är i vårt våld. Nu är vi redo. Nu drar vi till båten. Ja, nu är vi bara 1 kilometer ifrån Smyril Line avfarten, alltså båtterminalen. Och toppar upp. Ja, det är lika bra att passa på. Det är inte så att det är så jäkla billigt här, men 16,70 danska gånger 1,45. Det är dyrare än Sverige, men jag tror definitivt det är billigare än Island. Och så har många husbilar i Danmark på vägen hit har vi inte ens sett. Men jag tror att det är resesugna husbilsåkare som kanske ska ta sina bilar till Island. Den där, det tror jag definitivt att den ska till Island. Så som den ser ut. Det var en sån vi åkte på Fuerteventura i vintras. Grandanier, asfett. Snacka om kittlad taktält och sandmattor och extra hjul och det ena med det tredje. Snorkel och hela konkarongen. Det är nice. Lägenhet 2 och 3. Vadå? Det står Kristianstad. Line. Ja. En båt, många rader och många olika rön om var man ska stå. Förvirringen är påtaglig. Det står Kristiansand där vi står. Norge. Ja, kuslig. Vi kanske kommer dit istället. Vem vet? Det ska ju också vara vackert så här också. Jag gick ut och frågade och alla ska till lite olika ställen som står här. I samma bad. Så jag vet inte. Det är som vanligt. Nej, det är underbart. Det här är semester. Förvirring på hög nivå. Ja, det är lite kaosartat, men nu har vi fått byta 3 filer till höger då. För att det var till Norge. Men ingen vet någonting. Och ni ser på den svarta tavlan där ovanför båsen. Det säger ingenting. Så att det är inte så jävla konstigt att det är fullkomlig jäkla kaos. Grabbarna här ska till Island. Kört hela vägen från Tjeckien. Så jävla nice. Här finns en hel del feta bilar. Här har vi en. I nästa liv, Ludvig. Nästa liv. Nej, det är så jäkla kul. Och då har vi en happy camper. Oh yes. Känns det bra, älskling? Ja, ni ser. Det växlas fil till höger och vänster. Ja, nu är vi inne och väntar på bli ombordsläppta. Men det känns som att det här är ett gäng som ska till Island med sina feta bilar. Jag tror det ser ut som bara tjecker. Det är ju lite käckt. Ja, här ligger man lite i lä. Tiger, you should warn all my rivals. I aim for them like a sniper. Got the heart of a lion, there ain't no denying. Durk för hela slanten. Blood, sweat and tears, now we're about to shift gears. I'ma knock you right off your feet. Can you hear the thunder roll? Welcome to the jungle. I'ma take what's mine and take what's yours. Lord have mercy for the coming storm. So bonafide you can
Ja, men vi packade varsin rygga och en väska för att slå ihjäl några dagar i hytten. Vi ser 12 volt avstängt och allt handbroms i check. Ja, nu har vi nått vårt rum 8401. Vi bokade någonting lite extra på ditvägen. Kostar ju fläsk. Men det får det vara värt. Det är liksom hur ofta åker vi denna båten? Aldrig mer. Ja, men välkomna till Our Third Home-sviten. Så fin! Ja, det är nice. Jag tror vi kommer att trivas bra i ett par dagar nu. Det tror jag absolut att vi kommer Man får göra. unna sig. Nej, det var bra. Istället för någon sån boskapssvit eller boskapsrum som vi har tagit på hemvägen. Ja, men Det- ditvägen har vi lyxat till oss. Jajamän. Ja, då säger vi hej då till Hirtshals och Danmark för vår lilla expedition Island. Nu kommer vi inte se land på ett par dagar, men vi är taggade. Hytten var astrevlig också. Ja, verkligen. Vi kommer ha det hur bra som helst på den här båtresan. Du är lite orolig för sjö. Jag är ju sjösjuk och tycker det är lite jobbigt med vågor, så att jag har en sån skräckblandad. Så jag tycker det ska bli lite jobbigt. Så jag är lite sammanbiten. För mig är det ingen fara. Jag spydde som en kall när jag var på sjön förr. Jag är ju uppväxt på sjön. Så att, men så vackert. Kolla här. Kolla bakgrunden. Så fint. Oj, Och där flyger stolarna. Alltså det blåser något jävligt. Ja, det är så jävla nice. Vi har knappt lämnat hamnen. Vi är typ en kilometer utanför hamnen och det är båten lutar. Förlåt älskling. Men vi står i lä nu här så att vi kan andas och prata. Det är bara utanför de här glasmurarna. Ni ser bakom oss. Det går inte. Det blir så jäkla jobbigt. Men nu tycker jag vi går tillbaka till rummet och sen så tar vi och korkar upp en bärs och säger låt den här semestern börja. Ja! Jag har inte samma problem med Anneli som med håret, att det flyger så mycket. Mycket lugnare. Skål Skål! för denna oss. resan. Ja, att vi verkligen gör detta här. Lev livet medans man kan. Så är det. Bra visdomsord. Skål på er. Jag vill ta tillfället i akt och vinka på våra norska underbara vänner längs kusten här. Nu smeker vi Norge och snart är vi ute på öppet hav. Och bara en timme kvar till middagsbuffé. Ja, här är vi nu utanför Västbygd. Färdas i 20 knop. Så det är ändå en vettig... Lite kul att kunna se. Ja, det är inte mycket kvar innan vi är ute på det riktiga. Långt kvar till Island. Ja, vi har avnjutit
en god måltid här på båten. Men så såg jag en herre komma med glass. Och då sa jag till Anneli, vi var på väg till rummet. Och finns det glass, då letar jag upp den. Hon sprang iväg som en liten spårhund. Glass i stora lass. Ja, god morgon från ett 20 timmar in ungefär, lite småregnigt hav. Men jag satte faktiskt klockan i natt för att det hade varit häftigt att se när vi passerar Shetlandsöarna. Och det gör vi nu. Ja, det är inte mycket att se, men vi kom hit. Ja, det är lite kul faktiskt. Ja, allting har varit förträffligt, alltså över förväntan sen vi satte fussingarna på båten. Rummet är jättebra, det är det. Maten var fantastisk igår. Så att det är liksom ingenting att klaga på. Visst, det är ingen gigantisk båt, det är det inte. Men det finns det vi behöver och allting flyter på. Det finns till och med en liten sparanläggning om man skulle vara intresserad av det. Men klockan är nu 7 på morgonen och det är dags för lite frukost. Klockan 16.30 så är det första lossningen på Färöarna. Så att då ska de av och sen så drar vi vidare till Island. Ja, här i vårt lilla fönster har vi spenderat många timmar och bara tittat ut över havet. Dags för lite frukost. Det blev en liten morgonpromenad där på däck efter frukost för man inte blir helt däckad. För det kommer vi ju garanterat spendera resten av dagen på rummet. Det är rätt mysigt. Bara ligga och kolla på film och ligga och snacka. Och... Det gungar lite. Och jävlar med vatten. Där uppe i den lilla kabyssen så ligger den finaste restaurangen. Den finaste på båten då. Det är två restauranger. En à la carte och en buffé. Vi tog buffén och det var jättebra. Och den var mörkt där nu. Det blir inte. Ja, idag tog vi oss i kragen och gick utanför rummet. Det är kul att gå alla våningarna på båten och kolla in taxfree och biblioteket och det ena med det tredje. Köpte en islandskarta. Det kan vara bra att ha gammal analog modell. Men nu börjar vi närma oss en ö. Här ute kan ni skåda Färöarna. Så jäkla fräckt. Så skål för Färöarna då? Absolut, och då skålar vi i isländsk öl. Denna hette Paleva och din hette Lundi. Det var en sån liten söt puffin bird, lunarfågel. Ja. Riktigt god. Den här var jättegod. Ja. Men det vet jag sedan tidigare, isländarna kan fan göra sin bärs. Alltså de är duktiga på öl. Jag har en favorit, en isländsk favorit som när jag var för 10 år sedan. Einstök. Jag ska försöka hitta det bryggeriet. Se om vi kan få komma dit. Det hade varit äkla nett alltså. Det hade det. Ja. Vilken natur. Så jäkla häftigt. Ja, det är många som är tagna av detta helt enkelt. Ja, så här ser det tydligen ut.
är rätt coolt. Ja, även om vi inte kommer att hoppa i land, alltså det är ändå kul att se. Och vi har fått frågan säkert 100 gånger, varför tar ni inte några dagar på Färöarna? Vi har diskuterat det, men nej, vi kommer få ett tillräckligt intryck på Island. Jag är helt övertygad. Men ni ser, det är mer en vi som är såna här tokstollar som folk står som spikade längs relingen för att titta på det vi har framför oss. Det som glädjer mig. Där nere finns det ett gäng husbilar. Det är alltid mysigt att se. Sånt gör mig varm i hjärtat. Ja, god morgon. Nu jäklar skådar vi Island. Det vi har väntat på, målet på denna resan, har vi här i bakgrunden. Så jäkla läckert. Det har varit en riktigt bumpy night. Det har varit mycket sjö. Man märkte det när man vaknade till. Man rullade från den ena sidan sängen till den andra. Men ja, det blev så mycket. Så att, men Anneli har ju varit lite så här, små sjösjuk, men inte så att hon har gjort några olyckor eller någonting. Det har ändå funkat bra tycker jag. Och det har varit en jäkligt trevlig båtresa detta. Jag tycker vi sa det, vi hade lätt kunnat stanna ett dygn till. Fantastisk personal, fantastisk mat och allting vi har ätit så att det liksom har varit upp till hit. Outstanding. Men nu är det dags att sadla Berta, för att nu har vi en ö vi ska gå i land på. Ja, hur känns det nu älskling? Taggad? Taggad men nervös. Det har faktiskt varit riktigt skönt att åka båten, måste jag erkänna. Jag får väl krypa till korset. Det var bättre än vad jag trodde. Vi bara så att vi minns var vi ställde Berta någonstans. Kolla den. Häftig. Gammal militär Land Rover. Det ser ut som en militärbil i alla fall. Där har vi de monsterna. Nästa liv säger jag bara. Nästa liv. Ja, och ni har ju skrivit många olika länder och sånt. Ja, det kan man säga. Här har vi en bil ifrån Kina. Helt enkelt. Det är ju lite fräckt alltså. Fan. Seriöst, med galler på rutorna och alltihopa. Många bilalarm som har fått spel här. Där finns. Ja, där är Anneli också. Ja, vilken grej. Hon ser ju hela fin ut i alla fall. Ja, hon står bra. Ja, nu har vi äntligen hoppat in i Berta och kommit av båten från Seydisfjörður. Ja, det tror vi. Vi är inte bäst på uttal än. Men 2 grader har vi just nu. Och vi har klättrat i cirka 15-20 minuter upp längs någon bergsvägg.
Och det är bara snö. I stort sett bara vitt. Så jäkla häftigt. Det är kontrast från Kroatien och Italien. Så när ni har 35 grader varmt. Nej, så jäkla häftigt. Nu lättade det faktiskt upp. Nu har det varit så jättedimmigt. Titta på detta här. Så jäkla fräckt.